Då går vi vidare i programmet allihopa. Vi ska lyssna på Devyser Diagnostics och deras vd Fredrik. Välkommen Fredrik. Tack för det. Stort nöje att vara med. Jag hoppas du hör mig bra. Ja då, du hörs utmärkt. Det är bara att köra igång. Tack för det. Och som sagt, Fredrik Alpsten heter jag, vd för Devyser. Ett mycket snabbväxande diagnostikföretag som sedan december 2021 är noterat på First North Premier. Devyser håller på med DNA-diagnostik, kanske det mest spännande området för närvarande inom healthcare. Möjligheten att tidigt kunna förutspå sjukdomar eller identifiera sjukdomar är fantastiska. Framförallt för patienterna, men också för vårdbetalarna som genom att tidigt sätta in behandling kan spara stora summor pengar genom att köra igång, upptäcka problemet och behandla problemet. Problemet med DNA-diagnostik har dock varit att kostnaderna varit väldigt, väldigt stora. Första gången man gjorde en full sekvensering av arvsmassa hos en människa, det var i början på 2000-talet, då kostade det 3 miljarder dollar och tog 15 år för en patient. Men som ni ser på här på bilden så har utvecklingen sedan dess varit explosionsartad. Och det som då kostade 3 miljarder dollar för 20 år sedan kostar idag 10 000 dollar. Och det som då tog 15 år att göra tar 3-4 veckor att göra idag. Jag tror att vi bara befinner oss i början på en fantastisk utveckling för att kunna hjälpa patienter och dra ner hälsovårdskostnaderna. Vilka är vi idag? Vi är fortfarande ganska okända, men vi är ett svenskt diagnostikföretag grundat 2004 som utvecklar, tillverkar och säljer diagnostiska kit och mjukvara för avancerad DNA-testning. Testen används på de ledande DNA-sekvenseringsplattformarna, men framförallt på den senaste och snabbast växande plattformen NGS. Men vi har också produkt för de tidigare plattformarna. Vi arbetar inom tre fokusområden: ärftliga sjukdomar, onkologi och posttransplantationsmonitorering. Vi säljer våra produkter via egna säljare eller via distributörer. Vi håller till i Stockholm, i Hägersten, söder om Stockholm. Vi är för närvarande ett 90-tal anställda. Vi har dotterbolag i 7 länder, säljkontor primärt. Så vad är det vi gör? Ja, vi utvecklar, tillverkar och säljer reagens och mjukvara för genetisk testning inom rutindiagnostik. Produkterna möjliggör diagnos av ett stort antal genetiska sjukdomar, skräddarsydd cancerbehandling samt uppföljning av transplanterade patienter. Och hur gör vi det och varför har vi varit så framgångsrika? Jag tror skälet är att vi sätter kunden, det rutindiagnostiska laboratoriet, i fokus. Vi förser dem med enkla lösningar, streamlinade lösningar som gör att de tjänar tid och de tjänar pengar. Tillväxten i bolaget är och har varit väldigt, väldigt hög. Sedan 2015 till och med 2021 så har vi växt i snitt med 37% per år. Och detta trots att vi ska vara kraftigt påverkade av covid-19 2020. Sista 12 månader nådde vi ungefär 100 miljoner svenska kronor i omsättning. Sedan bolaget grundades så har vi sålt produkter för ungefär 2,5 miljoner diagnostiska tester. Vi säljer våra produkter i ungefär 48 länder, men vi har fram till nu haft ett väldigt europeiskt fokus. Vi har en trevlig affärsmodell som gör att vi säljer förbrukningsvaror och slipper sälja capital equipment eller kapitalvaror som ofta har en lägre bruttomarginal. Det fina med vår modell är att ju högre volymer du har, desto högre bruttomarginaler får du. Och sista 12 månader hade vi 78%. Sedan bolaget grundades så har vi utvecklat och lanserat 28 CE-godkända produkter. Som jag sa tidigare så noterade vi oss på Nasdaq First North Premier 10 december 2021. Syftet med IPO:n var att ta in pengar för att finansiera en kraftig marknads- och säljsatsning. Vi tog in 350 miljoner
och Carnegie agerade som bank och hjälpte oss med IPO. Intresset var mycket stort. Det övertecknades flera gånger om. Det här med DNA-diagnostik och kraftig tillväxt verkar vara något som intresserar investerare. Efter IPO så har vi den här följande aktieägarlängden. Största ägare är Rutger Arnhult. Han äger 24%. Han har varit med i bolaget mer eller mindre sedan bolaget började. Stora institutioner som kom in i samband eller strax innan IPO är Swedbank Robur och Fjärde AP-fonden som äger 9% vardera. Berenberg och Färd äger ungefär 6% vardera. Bolaget grundades av Anders Hedrum, Ulf Klangby och Dan Hauserberger. Och de är alla fortfarande aktiva på seniora position i bolaget. Och de äger fortfarande en ganska ansenlig del i bolaget. Som sagt så arbetar vi med diagnostiska tester inom tre områden. Ärftliga sjukdomar, onkologi och posttransplantationsmonitorering. Ärftliga sjukdomar är den största, svarar för ungefär 70% av vår totala försäljning. Även om fosterdiagnostikprodukterna är fortfarande en ganska viktig del och stor del, så har vi under de senare åren tagit fram flera tester som vi säljer med hög tillväxtvolym. Och vi pratar bland annat om tester för thalassemi, cystisk fibros och genetisk blodgruppering. För några år sedan började vi ta fram produkter för att göra cancertester. Och vi har idag några stycken sådana produkter och vi har ett flertal produkter i pipeline. Vi har bland annat tester för att identifiera ärftlig bröstcancer. Minsta området vi har är posttransplantationsmonitorering och vi lanserade så sent som hösten 2020 vår första produkt för monitorering vid stamcellstransplantation. Det är så att med den här nya NGS-teknologin så kan man väldigt tidigt se om den sjuka benmärgen är på väg att växa tillbaka. Då kan man väldigt tidigt sätta in behandlingen efter en transplantation. Affärsområdet är jätteintressant, växer stora tillväxttal. Men det är också intressant från ett bolagsperspektiv att vi, eftersom vi säljer tester kontinuerligt till den här patienten. När det gäller ärftliga sjukdomar och onkologi, då gör man ett test och så är man färdig med det. Man testar någonting, men här säljer man kontinuerligt. Inom det här posttransplantationsmonitoreringsområdet håller vi också på med ett större utvecklingsprojekt för att titta på när man får en implanterad njure och då titta på efter det om kroppen är på väg att stöda bort njuren eller inte. Vi är positionerade väldigt attraktivt i värdekedjan och man kan dela in vår marknad i tre delar där vi är aktiva i två delar. Det är längst till vänster och det är längst till höger. Det första steget till vänster det är försäljning av PrEP-kit eller reagenskit för fördefinierade genetiska tester. Vi borde utveckla och sälja de här typen av produkter. Vi brukar säga att produkterna är recurring eller återkommande. För det är nämligen så att när väl en kund har validerat in produkten så ska det väldigt mycket till tills de går över till en konkurrent. Och faktum är att sedan vi grundade så kan man räkna antalet tappade kunder på ena handens fingrar. Steg två i den här värdekedjan det är sekvenseringsinstrumenten. Generella instrument från en tredjepartsleverantör. Vi varken säljer eller utvecklar den här typen av instrument. Stora instrumenttillverkare är Illumina och Thermo Fisher. Ni hittar de här typen av sekvenseringsinstrument i princip på alla labb som använder den här typen av produkter. Det tredje steget det är mjukvara. Antalet eller mängden data som har genererats från den här typen av tester har ökat mer och mer år från år. Och vi har ägnat väldigt mycket tid under de senare åren till att ta fram ett konkurrenskraftigt produkterbjudande när det gäller mjukvara. Ibland säljer vi våra reagenskit utan mjukvara, men det vanliga är att vi säljer reagenskit och mjukvara tillsammans. Det händer också vid vissa tillfällen att vi säljer bara mjukvara. Men vad är då bakgrunden till att vi var så framgångsrika? Det grundläggande för alla våra produkter är process excellence.
är väldigt duktiga på att utveckla och tillverka genetiska testkit och mjukvara för det rutindiagnostiska laboratoriet. Vi adresserar inte forskningslabben där snabbt och enkelt handhållande inte är så kritiskt. Våra kunder kan vara ett litet specialistlabb eller de stora labbkedjorna som Unilab eller Synlab. Deras affärsmodell är att leverera stora volymer av korrekta testresultat. Och det här, våra produkter, vårt tal om process excellence gör skillnad. Vi har 28 olika produkter, så det finns lite skillnader mellan de olika produkterna och det finns ett antal konkurrenter. Det finns vissa skillnader mellan konkurrenterna. Men ni ser på bilden här, till höger det gula, det är vi. Enkel lösning, enkel trestegsprocess med ett rör, medan konkurrenterna är mycket krångliga. Generellt kan man säga att våra produkter kräver ingen förbehandling och endast små mängder av DNA. Handhållandetiden är mycket kortare med våra produkter. Även den totala tiden från att patienten får sitt blodprovtaget tills man ger resultatet till patienten via doktorn är också väsentligt mycket kortare med våra produkter än med konkurrerande produkter. Och i och med att våra processer är så streamlinade och enklare så går det väldigt mycket snabbare att lära upp labbpersonal med våra produkter än med konkurrentens produkter. Jag brukar tala om 12-18 månader för att få en labbperson att självständigt kunna köra testerna med en konkurrerande produkt. Medan samma sak med våra produkter pratar vi om 3-4 veckors upplärningstid. Här är ett exempel för en produkt som heter Talasemi. Som visar på hur mycket enklare våra produkter är än en konkurrerande produkt. Talasemi är världens vanligaste ärftliga sjukdom. Har inte funnits så mycket i Sverige, men det hittas ganska mycket i malariabältet. Det är egentligen ett samlingsnamn för ärftliga sjukdomar där proteinet hemoglobin bildas på ett felaktigt sätt. Och det kan leda i sin tur till blodbrist. Och i och med att det är så pass enkelt med vår produkt så kan skillnaden mellan slutet testresultat till patienten, det kan prata om ett par dagar mot kanske till upp mot ett år med konkurrentens produkt. Vi har ägnat väldigt mycket pengar och kraft under de senare åren med att ta fram och egentligen sedan bolaget bildades för att utveckla högkvalitativa produkter. Jag har en utvecklingsprocess från produktidé till lanserad produkt på mellan 6-18 månader. Vi har i snitt lanserat 2 nya produkter varje år. Vi är verksamma på en stor växande marknad. Tittar man på våra nuvarande produkter och den totala marknaden, om alla som har de här typen av sjukdomar skulle behandlas, så talar vi om en bedömd marknad 2026 på 5,8 miljarder euro. Men om man istället definierar marknaden som de som gör tester så reduceras den då självfallet. Och då pratar man om en marknad för våra nuvarande produkter på 2,6 miljarder euro 2026. Devise har fokuserat väldigt mycket av sin verksamhet under de senare åren på att utveckla världsklassprodukter eller produkter av världsklass. Och att mindre fokus på att sälja de här fantastiska produkterna. Men det började ändras för något ett och ett halvt år sedan och vi näslade ut en tillväxtstrategi hur vi ska kunna fortsätta växa med de här produkterna och kanske förhoppningsvis även öka tillväxten. Vi har 3 strategiska initiativ för att göra detta. Det första är att vi ska stärka säljorganisationerna på nyckelmarknaderna. Vi pratar primärt här om att övergå från distributörsförsäljning på vissa europeiska marknader till direktförsäljning. Vi har gjort det väldigt framgångsrikt i Italien och vi tror att vi kan göra det på fler länder. Det andra är att vi ska fokusera ytterligare på våra distributörsländer och framförallt på de som har störst möjlighet. Det andra strategiska initiativet är en geografisk expansion. Här pratar vi primärt om USA. Vi har inte jobbat mot den amerikanska marknaden tidigare, men sedan augusti 2021 så har vi en säljorganisation på plats i USA. Vi jobbar också mer mot vissa länder i Asien och vi slöt under 2021
distributörsavtal med ett flertal länder. För att bibehålla, kanske till och med öka tillväxten, så tror vi också att det är väldigt viktigt att fortsätta att utveckla och lansera nya produkter. De pengarna vi tog in i samband med iPhone, en del av dem kommer också användas för att ta fram fler produkter. Vi säljer för närvarande direkt med egen säljorganisation i de mörkblå länderna på den här bilden. Det vill säga Skandinavien, Tyskland, Österrike, Schweiz och Italien. Vi började med direktförsäljning i Italien, gjorde det väldigt framgångsrikt. Och när vi såg att det fungerade väldigt framgångsrikt i Italien, så valde vi att fortsätta på fler länder. Och därav vi började i Skandinavien och i DACH-regionen, det vill säga Tyskland, Österrike och Schweiz. Försäljningen har varit väldigt bra i de här länderna. Så vi tror att det är modellen för oss att istället för att jobba och vara via distributör på vissa utvalda marknader, så har vi konverterat eller på väg att konvertera distributörsförsäljning i Storbritannien, Frankrike, Spanien och Benelux till direktförsäljning. Vi får mer dedikerade säljare och vi får också ett bättre pris, för då slipper man marginalen till distributör. I de gula länderna så säljer vi via distributör. Och i Nordamerika, som jag var inne på tidigare, så har vi då inte sålt via distributörer tidigare, utan där börjar vi från scratch. Men säljer där nu mera direkt. Vi har tills nu haft ett väldigt europeiskt fokus. 90% av försäljningen kommer från Europa, men vi hoppas att den fördelningen ska bli lite annorlunda framöver. Vi noterade oss som sagt så sent som i december 2021. Innebär att vi i förra veckan publicerade vår andra kvartalsrapport. Rapporten för första kvartalet 2022. Det var väldigt glädjande att försäljningen nådde nytt rekord. Vi nådde 30 miljoner i försäljning under kvartalet. Vilket är plus 33% jämfört med samma kvartal förra året. Också intressant, glädjen var att bruttomarginalen nådde all time high. Jag har tidigare aldrig legat över 80% och vi har ett finansiellt mål som säger att inom 3-5 år ska vi nå 80%. Men glädjen var att vi redan nu för första gången nådde 83%. Självfallet kommer det vara vissa variationer kvartal till kvartal, men trenden är väldigt klar. Högre volymer och högre andel direktförsäljning ger högre bruttomarginal. Vi investerar ju mycket i marknadsföring och försäljning. Vi skulle kunna köra det här bolaget ett positivt resultat, men vi har valt att utnyttja det momentum som nu finns att få in nya kunder, och därför har vi då ett underskott på ungefär 5 miljoner för kvartalet. Bolaget är dock väldigt väl finansierat efter den IPO som vi gjorde i december. Per sista mars hade vi över 400 miljoner i kassan. Tittar man på försäljningsutvecklingen under kvartalet, så ökade Europa i EMEA med ungefär 36%, vilket är något högre än snittet för hela bolaget. Det som drar ner försäljningen då är försäljning i Asien. Vi tror att vi har kommit förbi covid-19, men det har man inte i Asien. Man var visserligen först för att få det och stängde snabbt ner, sen öppnade man upp. Och så har man på vissa marknader nu stängt ner igen. Och vi påverkades av detta under kvartalet, så att försäljningen gick ner, som ni ser, ganska mycket under kvartalet i Asien. Nordamerika och Sydamerika går ju bra, men det är självfallet från väldigt små belopp. Så tillväxten i procent blir ju väldigt, väldigt bra. Den här bilden är med för att jag tycker det är en så trevlig utveckling. Den visar nettoomsättningen och bruttomarginal per kvartal. Och vi nådde ju då, som ni ser, all time high både när det gäller nettoomsättning och bruttomarginal under första kvartalet 2022. I samband med noteringen så satte vi tre finansiella mål för bolaget. Vi sa att vi ska ha, första var tillväxtmål, vi ska ha en organisk tillväxt som överstiger 30%.
Tittar ni till höger på bilden så ser ni att vi har överstigit det här målet. 33% första kvartalet 2022 och sen 42% 2021. 37% tittar lite längre på. Satt också ett mål för bruttomarginalen. Vi sa att den inom 3-5 år ska överstiga 80%. Som jag sa tidigare så lyckas vi nu redan under Q1 2022 nå den siffran. Men tanken är att vi ska ha detta långsiktigt. Men vi är väldigt hoppfulla för högre volymer ger ju högre bruttomarginal. Det sista finansiella målet var en rörelsemarginal på medellång sikt överstigande 20%. Vi prioriterar nu investeringar i organisationsuppbyggnad så det kommer dröja ett tag till innan vi då ner. Med detta så ska jag då bara försöka sammanfatta vad jag försöker säga idag. Device är ett svenskt diagnostikbolag som utvecklar, tillverkar och kommersialiserar egenutvecklade produkter för genetisk testning. Det funnits sedan 2004. Vi har en bevisad affärsmodell, alltså det är inte något vi ska göra eller något som vi ska utveckla för registreringsprocent. Vi har hållit på med detta nu i 17-18 år och vi har gjort det framgångsrikt. Vi har haft en tillväxt på i snitt 37% trots påverkan av covid-19. Vi har validerat produktportföljen med klar kundnytta. Vi verkligen ger kunden i rutindiagnostiska laboratoriet någonting. Vi har lanserat och utvecklat 28 CE-godkända produkter sedan bolaget grundades. Vi adresserar stora växande marknader. Det här med DNA-diagnostik är förmodligen bara i sin linda. Vi kommer förmodligen se en mängd möjligheter inom det här området. Och sist, risken i bolaget är förhållandevis låg. Som jag sa tidigare, vi har gjort det här framgångsrikt i 18 år. Vi ska egentligen inte göra så mycket skillnad. Vi ska göra det lite snabbare, förhoppningsvis lite bredare. Men vi ska fortsätta att jobba på det framgångsrika sätt som vi har jobbat. Så med det så öppnar jag upp för frågor. Stort tack för detta, Fredrik. Väldigt intressant att lyssna på. Otroligt vad ni, vilken fin historik ni har. Alla i publiken vill jag påminna att man kan smsa om man ställer om man vill ha någon fråga riktad till Fredrik. Vi kan väl börja med det här att ni har så stark balansräkning, tänker jag. Det är ju ovanligt med så otroligt stark balansräkning. Jag har 400 miljoner i nettokassa. Vad är tanken med detta? Nej, det är ju med tanke på att vi gick med förlust med bara 5 miljoner för första kvartalet och 400 miljoner i kassan, så du har helt rätt, den är alldeles för stor och man tjänar inga pengar på att ha pengar liggande i kassan. Vi gjorde ett litet förvärv här i februari där vi köpte in ett mjukvarubolag. Det är väl inte omöjligt att man skulle kunna använda kassan till någon form av förvärv framöver. Däremot är vi väldigt kräsna när det gäller förvärv. Vi har ju fantastisk tillväxt, fantastisk bruttomarginal. Så de vi köper vill vi verkligen att de inte spär ut de här fantastiska marginalerna och nyckeltalen som vi har. Men det skulle man kunna tänka sig med kassan. Just det, Fredrik. Jag läste faktiskt det och då hade du uttryckt exakt så, att ni var väldigt kräsna. Vad är det ni letar efter när ni tittar på förvärv? Ni håller ju på med en strategisk förändring kan man väl säga, när ni ska flytta in egen försäljning. Att sköta försäljningen själva. Är det de marknaderna? Ska man se det lite som att det kan vara dessa marknader som är extra intressanta för er? Eller är det annan teknologi? Utveckla gärna det lite igen. Ja, absolut. Nej, men vi tittar framförallt på produktbolag, produkter, teknologier som kan addera vår verksamhet. Förhoppningsvis produkter som man säljer i samma typ av kunder som vi har. Jag ser inte framför mig att man köper distributörsbolag i till exempel Storbritannien, Frankrike eller Spanien. Eftersom distributörsbolag har säkert en bra affär många gånger, men jämfört med våra fantastiska tillväxttal och marginaler så är det kanske inte så lockande. Och vi vill kanske inte bara sälja andra bolagsprodukter heller. Så att vi tittar mest på den här typen av produktbolag som... Det finns en hel del spännande saker där ute. Så det ska man... Ja, så gör det. När man tittar på när man läser er rapport och så finns det ju en väldigt hög exponering mot Italien. Jag tror det var 56% av faktureringen som kommer från Italien.
Hur kommer det sig att ni har en sån stor exponering mot ett land? Och är det det du tänker att du ska duplicera till Frankrike, Benelux, Spanien, USA? Eller? Ja, får gärna utveckla det lite. Absolut, och det är ju så att man har begränsad tid att prata så kommer jag inte in på det. Men Italien är ju vår framgångssaga. Och då var det 2014 så hade vi en distributör där som inte fungerade bra. Då föreslog en anställd hos oss att han skulle flytta ner och dra igång den italienska försäljningen genom att sälja direkt. Det här gjorde han och teamet väldigt framgångsrikt. Så vi har haft en tillväxt överstigande 40% i snitt per år. Vi såg det här genom att ha dedikerade säljare. Säljare som kan produkterna, som bara pratar devices dag ut och dag in. Det var väldigt, väldigt framgångsrikt. För våra produkter blir oftast en ganska liten del av distributörens totala produkterbjudande. Och då fokuserar de kanske på produkter som har större volymer. Så därför såg vi att vi kunde göra detta väldigt framgångsrikt i Italien. Då gjorde vi det sedan i Skandinavien och i Tyskland. Och det har också varit väldigt framgångsrikt. Och nu tog vi ytterligare ett steg här 2021. Att nu gör vi detta också i Storbritannien, Frankrike, Spanien och Benelux. Går det bra i Italien, Skandinavien och Tyskland, då borde faktiskt det här kunna gå lika bra i de här länderna. Jag tänkte på den här världskartan som du visade, så fanns ni ju redan på väldigt många orter. Den här organiska tillväxten, om ni ska hålla den fina historiken och ligga på 30%, ser du också att ni ska växa till nya marknader genom distributionspartners, eller ska den framtida tillväxten komma från det här att ni jobbar mer på existerande marknader? Alltså vi täcker ju 48 länder och vi täcker flera av de stora länderna, så att vi kan komma väldigt, väldigt långt på de länderna. Sen är det självfallet den japanska marknaden skulle kunna vara intressant för oss, men det är långt skott, så det tar ett tag innan man når in där. Vi kan säkert göra mer i Latinamerika också. Det finns ju några länder där som har hyfsat bra försäljningar i alla fall. Så det är en kombination. Jag tänkte på det du nämnde också under presentationen, att ni har den här stora kassan, men ni ska också jobba lite med produktutveckling. Har du någon tanke där, hur mycket kan resultatet bli sämre framöver för att ni gör stora produktutvecklingsprojekt? Eller hur ska Nej, så är det inte, utan vi kommer fortsätta att ha en hyfsat stor utvecklingsorganisation. Sen är det rent redovisningsmässigt, så drabbas ju inte, när man aktiverar utvecklingskostnader, så drabbas inte resultat egentligen. Men jag tror inte man ska vara rädd för det. De totala FoU-kostnaderna kommer vara mindre och mindre procentuellt av försäljningen. Så ska man se det. Så att försäljningen kommer växa mer än kostnaden växer. Jag tänkte lite grann, man får ju ta upp lite risker också. Vad ser du för moln på din himmel? Söder om Stockholm där. Ja, jag är inte i Stockholm, jag är faktiskt utomlands. Men då är det så att, men vi har ju kontor i Stockholm. Men då är det så att den största risken som vi ser, det är väl egentligen att vi är ganska okända. Vi är fortfarande ganska lite bolag upp i norra Europa. Så när vi jobbar på USA och nere i Europa, så det ser vi som en risk. Sen gäller det också att kunna attrahera och behålla kompetent personal. I Sverige är ett ganska litet land, så vi har 20 olika nationaliteter bara på Stockholmskontoret. Så det är många som har kommit in från andra länder och börjat jobba hos oss. Men personalen är viktig för oss, så det får man se också som en risk att de stannar kvar. Jag tänker på så här, om man ska skala försäljning, hur lång är säljcykeln för de här produkterna som ni säljer egentligen? Om ni ska ha så här hög organisk tillväxt, så antar jag att dina säljare måste jobba upp en ganska hyfsad pipeline av möjliga kunder. Ja, men det är en bra fråga. Då är det så att säljcykeln är från första kontakt till att orderna börjar komma in normalt. Det är 6-12 månader, så det är en ganska lång säljcykel. Så det är väl en nackdel då. Fördelen är att när man väl har en kund ombord, då fortsätter man köpa, för det är en väldigt stor tröskel att gå till en konkurrent, för man måste validera in detta. Och det är ju liksom medicinsk-tekniska produkter vi pratar om. Och fördelen är också att det blir, som jag sa, tror jag, att det blir recurring, en återkommande intäkter, så att man väl fått in kunden, de fortsätter tugga. Det är inte så att man tappar, de fortsätter köpa lika många tester, eller kanske lite mer tester för just den produkten. Så att det är en väldigt stabil affär egentligen. Ja, just det. Och för dig då, om man tänker budgetmässigt, så ser ju du er pipeline då 6-12 månader framåt. Ja, nej, men det gäller att det sker inte ut. Man kan liksom inte rädda kvartalsresultatet genom att köra igång en extra säljkampanj, utan det skulle man gjort för 12 månader sedan. Ja, jag förstår. Ja, det går inte att ha rea helt enkelt. Stort tack Fredrik för intressant presentation. Tiden går väldigt fort, så vi ska gå vidare i programmet här. Ja, det är jag som får tacka. Tack.